Kristoffer Nilsdorp, din tredje match här på försäsongen och ni vinner igen efter en förlust. Varför vinner ni? För jag tycker att vi kontrollerar spelet i 60 minuter då. Mittzon är stängd, försvarsspelet är jättebra. Jag tycker vi gjorde nästan precis det vi ville innan på förhand på matchen, så att det är väl därför vi går segern idag. Vad är det som händer när de gör 1-0? Det är ett skott utifrån. Är du skymd eller? Ja, vi missar en screen lite högre upp i zonen och därav kanske vi kommer lite efterhand. Och så blir det en screen både framför allting, så att kanske, ja, det, så blir det ibland. Alltså det går snabbt ute. Ja, det gör ju det. Men vad säger du om er försäsong så här långt då? Ja, helt okej tycker jag. Det, alltså, vi har ju vunnit några matcher och 4 av 5. Och det är ju bra. Sen vissa matcher kanske vi inte riktigt spelar som vi har önskat, men träningsveckorna har sett bra ut. Jag tycker var vecka har vi blivit bättre och utöver allting så lite bättre, lite snabbare, så att jag tycker vi är helt klart på rätt riktning. Känns det bra att markera mot er kollega i SHL från Skåne att ni är bättre i stort sett över 60 minuter? Du tycker att ni är bättre över 60 minuter. Kanske jag tycker att det är någon liten tendens som är bättre i matchen. Ja, det tycker jag. Det, alltså, vinna hockeymatcher, det är viktigt. Oavsett om det är i augusti månaden eller vilken månad det är, så är vinna hockeymatcher, det är det går ut på. Och, så att det är alltid skönt att vinna. Ja, men det blir någon form av markering mot Rögle också. Som, ni kommer ju vara någonstans likvärdigt i tabellen, tror många. Ja, så kanske det blir. Det är svårt att se om just nu. Men som jag sa, det är alltid kul och bra att vinna hockeymatcher. Det är en styrka i gruppen. Det var mycket känslor på isen emellanåt i alla fall. Ja, och mer känslor där det väl blir framöver också, så att det hetas, eller hetan dras väl upp ju längre säsongen kommer gå också, så det är bara kul. Så är de kampen med Oscar så här långt? Inspirerande. Jag tycker vi har ett jättefungerande samarbete. Det inspirerar mig att se hur hårt Oscar jobbar på träningar och så att det är jättekul. Vi har en bra kemi. Låter det inte så varje gång det är 2 målvakter som slås? Jo, men för att bli framgångsrika så behöver man jobba tillsammans och ta steg för steg, och det tycker vi gör, jag och Oskar.